Det är skimmer i molnen och glitter i sjön. Det är ljus över stränder och näs. Och omkring står den härliga skogen grön, bakom ängarnas gungande gräs. Gustaf Fröding är en skald som är född här på Alster 1860 och som dog 1911 i Uppsala. Och han är fortfarande en av Sveriges mest uppskattade poeter. Alsterdalen, det är ju hans värmländska hemort, även om han inte bodde där så mycket. Så mycket av Frödings skrönor på mål, de har sina rötter i Alster. För det var där han hade levt, även om det var kortare tider. Några platser återger han ju faktiskt namnen på också. När han föds är pappan på rymmen och har åkt iväg till Europa, trots att hans fru väntar deras fjärde barn. Hon går in i en depression och det är egentligen farmor Gustava som bor på Gunnerud som ser till att Gustav får en amma och någon som sköter honom. Efter knappt ett år så återförenas familjen och då har de fått flytta till byn. Men Gunnerud är sommarnöjet. Där kan man vara tillsammans, syskon och kusiner. Och minns du Alibaba? Och minns du vår gröna syrengrotta, lummig och sval? Där mörk som den sköna sultanan av Saba och brunögd och spänslig och smal. Du satt och förtalde en saga du valde bland en tusen, en nätters tal. När man kommer hit till Alsters herrgård så möter man ju en fin, välskött herrgård med herrgårdspark. Vi har lekplatser, vi har grillplatser, mycket fin natur och omgivning. Och samtidigt känna Fröding och att man får del av den berättartradition som finns i Värmland och det litterära som finns. Allt i ett paket kan man säga. När vi kör visningar så har vi ju visningar tre gånger om dagen. Den visningen så kör vi ju den muntliga berättartraditionen och en guide som berättar om Gustaf Fröding i hans liv från födelse till död, men så också läser mycket dikter och kopplar ihop diktandet till hans levnadsöde. Naturomgivningarna på Alsters herrgård är ju helt magiska. De är ju så fantastiska. Vi har ju Frödingleden som går både norrut och söderut. Och här upplever man ju ädelträd, lövskogar, kuperad terräng, granskogar och väldigt mycket industriella lämningar från en brukstid som har varit. Och följer man ån så kommer man ner till min favoritplats, Bäverdalen, som är ju helt otrolig. När man kommer hit på vårkanten och vitsipporna har bäddat in den här Bäverdalen i en form av täcke. Och vi är ju slöjd och hantverkare som både bor och verkar i Värmland. Vi inspireras ju av miljön här på grund av byggnadskonstruktionerna, färgsättningarna, materialen, trädgården med alla blommor. Ja, det betyder jättemycket därför att de kunderna som kommer hit eller och besöker den här herrgården, de är oftast intresserade av den här typen av produkter och hantverk som vi gör. Så det samstämmer. Strövtåg i hembygden, den utspelas ju här på byn. Den är ju i fyra delar som det blev till slut. Den första delen, Glitter i sjön, ja det är här. En gavel som står vit, det är här. Går vi till nästa del, ja då ska vi till Dungen. Där göken går och den finns här nere. Och sen kommer vildskogen i del tre och den är bakom här. Så den ser vi också. Och sen har vi trollbordet. Och det är egentligen en del som aldrig blev av. Därför att där satt barnen
Och Cecilia förstås då, som var den som ledde samtalen, hon berättar om gången som finns under trollbordet som leder till det underjordiska som finns där borta i skogen i Berga slottet. Och det tänkte Gustav skriva om, men den delen strök han. Och det som jag såg, en gavel står vit och ett fönster står öppet där i, som piano det göd och en munter bit av en visa med käck melodi. Och det som det vore min faders röst när han ännu var lycklig och ung, innan sången blev tyst i hans dödssjuka bröst och hans levnad blev sorgsen och tung.